I dag det skikkelig dinføre. Det vanskelig nå, det nysnø. Ja, for slik. Nei, fader. Det blir jo helt klart annerledes I Spania da. Men jeg bare håper han ingeniøren din skjønner kjørestilen din. Ja, vi får se da, vet du. Ja. 18 på sjanse. Du jo der da. Altså, det jo, du er jo ikke låst ja. Ut, liksom. Så jo ingeniøren litt hardere enn der, jo. Jo, ja, men det tar vi da. Jeg tror han veldig stresset for det, liksom, at hva skal jeg gjøre, hva skal jeg finne på disse dagene der, og... Och vara där men ändå inte in I mitten av det. Det tror jag inte blir jätteenkelt för han. Han pappa skönjer ju mig mer och han vet vad jag trenger och vad som må göras och sånt så vi får se hur det blir men ja, det spørs på erfaringen att ja. Han ingeniör. Det bara bygga upp tillit nu då för nästa år det är det som är plan. Efter det skönt så har han en ung ingeniör nu. Men jeg kommer ut å være der, og jeg skal prøve å ikke blande meg I helt tatt, for det liksom en jobb mellom Oliver og han. Så det blir jo spennende da. Som reiserestriksjonene oppmyknet, har en av Olivers sponsorer for første gang på to sesonger kommet for å se ham kjøre. En stor delegasjon fra Bergensområdet på plass. Sponsorer måste du ha om du håller på med motorsport och den gängen här är ett glatt gäng som också har blivit väldigt goda vänner till oss till hela familjen. Det är klart att en sponsor också önskar resultater. De sponsrar ju inte bara vem som helst som bara blir sist eller bryter massa löp så det är klart man måste prestera. Har det ikke vært bilen så har det varit mig så det har varit lite begge deler så Men ni är kattlesande. Väldigt bra. Väldigt bra. Proff. Man likar han att köra sent då. Can I take also a photo from you? Yes. Yes, thank you very much. Yeah.